Frågan om slöjförbud på små flickor i skola och förskola är något som bland annat föreningen GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime och Liberalernas kvinnoförbund med Gulan Avci i spetsen tidigare drivit hårt. I ett debattinlägg i Aftonbladet från förra året frågade sig företrädare för GAPF hur många fler vittnesmål från utsatta flickor det skulle behövas för att politiker skulle förstå. I debattartikeln skriver de följande. Hijaben syftar till att isolera och segregera flickor från pojkar kvinnor från män. Den används för att kontrollera flickors och kvinnors sexualitet och beröva dem deras sexuella frihet och bestämmande rätt över sina egna kroppar. Lite längre ner fortsätter debattörerna. Att förbjuda hijab på barn i skola handlar om att ge flickor rätten att få vara fria individer med lika möjligheter till personlig utveckling. Det borde vara självklart för alla dem som är emot sexualisering och könssegregering av flickor, barn som är för jämställdhet mellan könen och som vill följa läroplanen. Men att förbjuda slöja i skolan har ifrågasatts av bland annat det nystartade muslimvänliga partiet Nyans. Och I ett färskt blogginlägg avfärdar skoldebattören och rektorn Linnea Lindqvist ett slöjförbud i skolan och skriver Det är inte skolans sak att lägga sig i hur elever barn klär sig. Det är ett inlägg om Sverigedemokraternas skolpolitik som Linnea Lindqvist som kallar sig partipolitiskt obunden och tillhörande skol, twitter mitten avfärdar slöjförbud i skolan. Att Sverigedemokraterna vill ha slöjförbud är enligt Linnea Lindqvist ett utslag av en unken människosyn. SDs skolpolitiska talesperson Richard Jomshof har tidigare som skäl för ett slöjförbud i huvudsak argumenterat ungefär som Gaff och menat att Barn som utsätts för muslims förtryck i hemmet ska få slippa det på skoltid. Och att Det handlar om att skydda barnen enligt barnkonventionen. Linnea Linkvist är rektor på Hammarkullsskolan i det särskilt utsatta området Angered i Göteborg. Hon är inför valet i september kopplad till den vänsterlutade tankesmedjan Balans som drivs av en före detta socialdemokrat och en före detta lokalpolitiker för Miljöpartiet. Linkvist fick 2021 Jämlikhetsfondens hederspris och i ett uttalande kallade Jämlikhetsfonden Linkvist för ett demokratiskt föredöme.